kan detta bara börja? Varför började det så här? Mitt liv är helt kaos, bara fullt med sjuk misär. Kan inte ta med masken, det är den som gör mig hel. Känner mig som naken, fattar inte rätt och fel. Som en som var i skogen som har tappat bort sin flock. Är det så här det börjar när jag skriver ett rimblock? De alla säger till mig, I fucking give it up. De vill att jag ska kämpa hårt för att ta hem min cup. Minnen av trots samma spöka mina tankar. Måste acceptera mina skuggor, låta dem backa. Men hoppas bara att de ska stanna och hålla om. Men det kommer inte hända, nej det blir just tvärtom. Han besöker den här platsen och hon inte finns där kvar. Måste begrava sina känslor för att orka stanna kvar. Jag har upplevt min historia, ser bara mörker runt omkring. Önskar att någon kunde se mig för jag fattar ingenting. Det är bara kaos, bara fullt med sjuk misär. Kan detta vara början, varför började det så här? Jag lämnade min uppväxt för att trycka på om start. Min historia börjar nu, det gäller att vara smart. Det gäller att vara smart.